Välkomna till en ny vecka för vecka. Oj. Det har varit så roligt. Jag tänkte att det här går inte. Sådär. Jo, jag tänkte att det kanske räckte med mina uppdateringar på bloggen. Men tydligen inte. Ni har bett om vecka för vecka här på YouTube också. Så jag tänker att då spelar jag in det. Det kanske blir korta eller långa. Det beror nog på. För att nu, alltså jag säger det här varje vlogg. Men nu har jag också försökt börja vlogga mer. Så att då blir det fler, vilket är roligt såklart. Jag är i alla fall just nu i vecka 17 plus 3 eller 4. Och nu börjar det liksom kännas... Alltså det slog mig häromdagen att jag är snart halvvägs. Och jag känner inte av att jag är gravid. Det varierar ju såklart. Alltså vissa dagar, det enda jag gör är att ta mig på magen. Jag googlar, jag är så här, oh wow. Men många dagar då glömmer jag bort att jag är gravid. Typ nu så har jag på att boka en kampanj för 2019. Och så var det så här, men... Du måste ta en paus mellan mars och typ juli. Och jag bara, varför? Liksom, jag förstod inte varför. Och så var det så här, men du får ju barn. Och jag bara, men gud. Ja. Och så sa jag det till Victor, kan du förstå att jag snart är halvvägs? Och han förstår ju inte överhuvudtaget. Alltså han är ju helt liksom... Men, och vilket jag blamear han inte. För att det är knappt jag känner av att jag är gravid. Så hur ska han kunna göra det liksom? Inga cravings. Jag tror ju dock att cravings är påhitt. Vet inte om man får säga det. Men det känns typ... Alltså det känns typ lite så här. Jag vet inte. Jag trodde att jag skulle bli jättesötsugen. Och att jag skulle vara så hemma och bara frossa i bullar och ha mig. Men alltså jag finner inget sug i det. Så det är nästan typ tråkigt. Jag vet inte hur mycket jag gått upp i vikt. Och jag bryr mig inte. Det här vet jag kommer bli typ svårt att prata om. För att många som har följt mig länge vet om att jag har haft ätstörningar i flera år. Men idag är jag verkligen frisk och det har varit i flera år. Och därför känns det lite typ... men lite uttjatat nästan att prata om det. Det känns som att jag liksom... Det är så här, men nu räcker det. Jo, så därför blir det lite svårt att prata om min kropp utan att folk kommer vara så här. Du är inte helt frisk och bla bla bla. Men jag kommer göra det i alla fall. Och det är... Jag börjar känna nu att jag har gått upp i vikt. Alltså... Att när jag ser mig själv, speciellt i rörligt, det är skitjobbigt att spela in sig själv rörligt som det är. Och så häromdagen så gjorde jag en vlogg och så såg jag och så tänkte jag så här... Men jag har gått upp i vikt. Och jag bara, Victor, varför har du inte sagt någonting? Och han var så här, du röker så fin, så vad menar du? Och det handlar inte om det. Det handlar ju bara om att jag har gått upp i vikt. Och jag har inte sett det själv. Så när jag ser det rörligt, då ser jag verkligen... Jag blir mer mysig helt enkelt. Och det är inget fel med det. Det är bara lite typ... Inte jobbigt, det är bara så här... Jag känner väl lite så här, okej, det är liksom... ett tag kvar. Lite så. Jag har skaffat mig någonting som heter Midwife här i Manchester. Jag antar att det är en barnmorska. Och hon gör både hembesök och så kan man åka till henne på sjukhuset. Så det ska vi göra nästa vecka. Och då ska vi också göra ultraljud för då är jag i vecka 18. Och då ska vi kolla att allting står rätt till. Med en ny läkare. För en annan tjej jag känner här genom fotbollen har nyss fått barn. Och hon använde den här tjejen. Och hon var tydligen magisk. Så det ser jag fram emot. Att få liksom en barnmorska som känner mig. Kan mig. Någon jag kan bolla grejer med. Jag har fått många frågor om könet. Och vi vet ju om vad det är för någonting. Men det är ingenting vi kommer att gå ut med överhuvudtaget. Förrän bebisen är här. Det känns ganska fint att ha det för oss själva. Och bara vara nära och kära vet. Nu ska jag visa magen tänkte jag. Och här är min gravidmage. Ja, där är den. Det varierar ju väldigt mycket. Alltså på kvällarna då kan den vara gigantisk. Men då är det oftast gaser.
Men det här är nog ganska rättvis bild av den. Jag tänkte svara på 3 frågor som jag har fått väldigt mycket av. Så tänker jag att jag kan typ svara på några frågor varje gång jag gör en sån här vecka för vecka. Nu vet inte jag om jag kommer göra varje vecka, för det kanske blir lite tråkigt. Ni kan kommentera vad ni tycker, men då och då i alla fall. Och nummer 1, det är hur berättar jag för Sanna och John, eller ja, samma. Vi fick reda på det här typ på en lördag. Sen flög vi hem till England på söndagen. Alltså då vet jag om att jag är gravid. Och jag är så här, jag måste berätta för Sanna. Jag skulle träffa 2 av mina andra, eller jag bokade in så att jag skulle träffa mina 2 andra bästa vänner typ en vecka sen. Alltså jag ville berätta i verkligheten egentligen. Och då var jag så här, men de kommer jag hinna träffa. Malin kommer jag inte hinna träffa. Sanna kommer jag inte hinna träffa. Alltså det var bara så här, mina kusiner skulle jag inte hinna träffa. Det var ganska många som jag var så här, jag kommer behöva ringa fast jag inte ville, men ja. Och då var vi tillbaka i England. Och jag så här tjatade på riktigt, nu måste jag ringa Sanna. Jag vill ju ringa henne samma dag. Men samtidigt så var det bara så här, vi måste typ smälta det här. Nej men så vi ringde dem på FaceTime en vanlig eftermiddag. Vi hade varit i England typ någon dag. Och de pratar om, de har liksom varit ute och festat innan de åkte tillbaka till Spanien. Och det är det enda de pratar om. Så att i typ, alltså det kändes som typ en timme så satt vi och bara fett kul. Och sen så sa jag, vi hade varit och kollat på ett nytt hus den dagen. Och då sa jag, men sätt er i kameran båda 2 så får ni se vårt nya hus förmodligen som ni ska flytta in i. För det viktiga är att huset har ett barnrum i april eller sånt där, sa jag. Och då ja, Sanna fattade typ inte, John fattade inte, alltså ingen fattade riktigt. Och sen när de fattade så blev de såklart jätteglada. Men John trodde att vi ljög ganska länge, alltså i flera minuter. Så var han så här, nej ni ljuger. Men så blev hon jätteglad. Och så fick jag så här ett fint sms efter. Och så här, jag kan inte förstå att det ska bli mamma. Och, ja. Nummer 2 är hur jag gör min träning. Och jag fortsätter ju att träna. Alltså jag skulle absolut ljuga om jag skulle säga att jag tränar lika mycket som jag gjorde förut. För det gör jag inte. Och jag tränar absolut inte lika hårt. Alltså nu kan jag gå ut och gå en promenad på 20 minuter. Och det är jag liksom jättenöjd med. Och det kan jag göra 3 dagar på en vecka och inte träna något mer. Och det är jag jättenöjd med. Så jag är inte alls, inte hård mot mig själv. Men jag är ju verkligen så här slapp. Ja, men det måste jag säga. För det är, jag lyssnar ju verkligen på kroppen. Men det är också dagar som jag är så här, nej. Än att jag mår så himla bra när jag tränar min tränare. Och vi kör hårt, inte för hårt. Han har pluggat det här med gravidträning också. Men ändå så pass att jag har träningsverk och får upp ett rejält flås. Och det är jävligt nice. Så jag ska försöka få till det mer själv när jag tränar. Nu blir det mycket så här. Och jag är så anfått. Det blir mycket crosstrainer och sånt. Men jag tränar, alltså de första 3 månaderna då tränade jag typ ingenting. För att jag var så trött. Verkligen. Men nu kanske jag tränar till 4 dagar i veckan. Och hur jag tränar, jag googlar väldigt mycket, men alltså jag kör min kondition. Jag gör inte så här galna hitpass längre, som en liksom galning. Det känns inte naturligt för min kropp. Utan jag kör styrka och sen gör jag liksom lågintensiv kondition. Och styrka har jag också ganska bra koll på tycker jag. Jag har googlat och jag har fått ett schema av min tränare. Det är mycket så att man inte, jag tror att man inte får ta någonting upp över huvudet. Man får dra ner, men upp då det är till en dåligt. Och sen så här magövningar och sånt är jättenoga att kolla upp. Sista frågan. Och det är om vi har ett namn på vår bebis. Och jag tror att vi har ett namn. Många har sågat det av de som har hört det. Många, det är antingen tycker man att det är jättefint. Eller så tycker man att det är jättefult. Så det är liksom inget mellanting. Och ja, så vi får se. Men vi har typ, alltså jag kallar bebisen för det här namnet. Och Victor med. Så att det kommer bli, man kan liksom inte ändra nu. Det är typ för sent. Så att vi har nog ett namn. Jag är läst ganska, ingen vill ju ha bristningar. Men jag har på både bröst, typ innerlår, höfter. Jag har typ överallt. Och jag
blir inte alls berörd av dem. Alltså jag har aldrig brytt mig om bristningar. Men jag undrar om det är annorlunda på magen. Alltså för att jag har svårt att tänka mig... Och nu ska inte jag klara mig på YouTube. Men jag undrar om det känns annorlunda. Kan inte kommentera, för det vore intressant att höra om... Jag tror det är ju väldigt vanligt med bristningar. Och jag tror att ganska många håller med mig, i alla fall vad jag vet mina vänner, och att man bryr sig inte om dem. Är det annorlunda på magen? Är det för att de blir mer liksom rakt fram? Fast samtidigt på brösten, jag har liksom här... Ja, jag vet inte. Det vore intressant att höra och kanske intressant för andra att läsa om. För jag kan tänka mig om det kommer liksom rakt här, att det inte känns så jättekul. Jag vet inte. Ja. Och just nu så äter jag kosttillskott såklart. De här äter jag. Mitt val. Varje morgon. Och så tänkte jag visa er någon dag gravidoljor, prata om allt det. Men jag tänkte göra en sån här, vad jag just nu använder mest av, mitt badrumsskåp. Så om ni är intresserade så får ni hålla utkik efter den, tänker jag. Så får ni se vad jag använder just nu för magen för att förhindra bristningar. Det kan vara intressant.